Ja, det gäller ett blomsterbud till min fru Hanna Lundberg som fyller år imorgon. Va? Nej, inte Anna utan Hanna. Hon som är Harald. Precis, och de ska till Granitgatan 12 i Västra Frölunda. Va? Nej. Nej, det är utanför Göteborg, Frölunda. Va? Nej, inte Frösunda. Frölunda. Nej, nej, inte frögurka, jag ska ha blommor. Jag ska ha blommor till min fru Hanna Lundberg som fyller år imorgon. Nej, inte Anna utan Hanna. Hon som är Harald. Jag sa Harald. Harald. Så, hur det stavas? Ja, fan, det är hon. Hon som är och själva Harald. Så det är hon som är Anna. Nej, inte Hanna utan Anna. Hanna är min fru. Ja, vad fan, det är ju därför jag ringer. Just det. Jag ska ha 20 röda rosor till... Nej, inte döda. Nej. Nej, det ska vara röda. Nej, inte döda. Nej, inte döda. Lyssna, jag ska ha 20 röda rosor till min fru Harald Berglund. Just det, Granitgatan 12. Nej, inte 12, jag ska ha 20 röda rosor. Nej, nej, inte döda. Nej, nej, det ska vara röda. Nej, det ska vara röd. Nej, det ska vara röd. Fan, jag tar gula istället. Ja, alltså 40 gula rosor till min fru som fyller 12 år imorgon. Just det, Granitgatan 400 i Västra Haninge. Herregud. Ja, jag sa herregud, sa jag. Herregud, hur det stavas. Ja, vad fan, det är H som är Harald. Och så är det E som är... Nej, men vänta, vad är problemet? Nej, inte exemet. Nej, problemet. Nej, inte... Lyssna, jag ska bara ha en vanlig bukett. Nej, ingen baguette. Jag ska inte ha en baguette. Baguette, hur det stavas. Ja, vad fan, det är B. B som är Benny. Nej, inte Jenny. Nej, det är inte min fru. Min fru är Harald. Nej, Hanna. Nej, Hanna för Satan. Satan, sa jag. Satan, gatan. Ja, det är Granitgatan 4200 i Västindien. Nej, Frölunda. Nej, Västra Frölunda. Nu tar vi det jävligt lugnt här. Ska bara med följande. Min fru, Benny Berg i Lund, har fyllt Anna Haraldsson med sin baguette i Frölunda. Nej, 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 skriv inte det. Nej, lyssna, jag ska ha 40 fula trosor i granit. Till min fru som har fått exem utanför Göteborg. Skapar fram 3 tv-naprapater och vinner 50 000 kronor. Adjus! Det är ju fram när mottagningen inte fungerar.